dåligt jag bygger. Det är inte mitt fel att jag bygger så dåligt. Skriver du eller vad gör du? Ja, jag gissar vidare. Ha? Jaha. Bööö! Det är ett mjuterkanal, 8 prenumeranter, let's go, en månad. Hur många views? Jag har 55 views på alla mina, eller... På all, alltså vet du, alltså det är inte bra, jag har haft det en månad, hör du mig? 55. Nej, inte 55 videor, så tror du. Jag har 55 visningar på alla mina visningar. Och jag bara spelar... typ 5 kanske, 6, något sånt. Jag har inte lärt upp på så länge nu, det är därför jag... Imorgon så kommer det special thing. Det kommer Apex Legends. Det kommer Apex, Apex. Ja, de. Ja, i alla fall, nu har vi fått den här tredje, eller, ja, jo, tredje utvecklingen av av Luna. Sorry för det där. Ja, heter det Eldkungen eller The Prisoner som alltså det heter. Om vi bara hade facecam nu, alltså det här är så galet det här. Ja. Okej, vi farmar. Let's go, let's go. Hallå Amanda, du vet att jag kollade så här lite på Tfue. Jag kollade lite på Tfue och sen du vet jag såg han så här hur han editar och så. Och sen jag såg han och så här, jag hamnade med någon. Nej, vet du hur bra han är? Men kan du gå ut i cirkeln? Vad gör du här? Du har inte ens vapen. Men det är bara för att du skulle klara en challenge. Ja, i alla fall. Det är så dåligt så kan du inte göra challenges om man inte kör Team Rumble. Ja, men det är mycket enklare. Ja, men... och, vad heter det? Oh, Rift. Nice. Man kan få droppen, men kan få... Okej, så. Nej, nej. I'm the king and you know... Alltså, guys, I think I'm gonna do some tomorrow. I'm gonna stream. Men jag gidra med dem, du vet. Gidra. Jag har ingen shotgun alls, dålig för mig var. Eller, jag behöver inte ens en shotgun, jag är mycket bättre utan shotgun egentligen. Vänta, kan man göra så här om man... Nu ska jag testa en sak, guys. Kan man göra så här? Ja. Det var det. Alltså så här. Jag tror faktiskt Apex eller Apex. Alltså hur, alltså jag tror ändå det är ganska bra. Efter alltså det är så här, alla spelar det liksom. Ja, alla spelar det liksom. Alltså det här trailern såg ganska bra ut för att det var första gången jag såg det, inte så att jag har literally aldrig sett det förut. Nej, men jag har faktiskt inte det. Men du följer trenderna. Du följer ju trenderna. Oh. Akta
sikta på dig. But I'm thief, I want to do some thief skills now. What is she? Oj, oh, jävlar! How? Ow, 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 ow. Det är tre jävla människor där som skjuter på en! Hur kan man... Hur ska man överleva menar jag? Tror jag. Hegard! Känd för det. Hello, okej, men imorgon i alla fall är här i videon. Imorgon kommer det säkert komma Apex Legends. Om det håller alldeles klart. Jag antar att det håller alldeles klart. Annars spelar jag bara in det på kvällen. Fan, de skjuter på mig. Where are they? Alltså, kan jag inte få bygga eller vadå? Vad fan? Åh, så var han i mitt lag alltså. Fuck you. Ja, vi kommer i alla fall köra lite. Som ni som gillar det. Ja, där. Jag pratar så. Jag pratar som där. Bra. Där. Åh, så har jag bara två shotgunskott. Det såg knappt för att jag ser typ inte där framme eftersom jag kör, alltså tvn är så långt bort ifrån mig och jag är så jävla blind. Alltså egentligen jag gillar inte kompakt där som är så mycket. Flut jag här när cirkeln kommer, fast den kommer inte nu men. Jag är bättre med de här alla, I promise you. Alltså egentligen så vill jag köpa dator och göra videos där för att jag är ett mycket bättre. Två, det är mycket roligare för att jag är bättre. Och ja, jag tycker det är roligare helt enkelt. Är det något fel med det eller? Ja. Ah. Kan du inte... Kan jag få... Så! Äntligen kan någon förstå mig. Ah, nej, det var ingen blåpan. Kolla, såg du jag träffade dig? Hejdå som är med dulisarna, eller? Alltså, jag har alltid varit bra med dulisar. Nej! Alltså, jag kan inte bygga! Jag har två shotgunskott! Jag har två shotgunskott! Alltså... kan jag få hjälp med lite shotgun? Alltså, jag ber dig. Ta i handen. Amanda, akta på dig! Ja, jag var bra. Fan är han då, jävla camper? Why you bully me? Why I'm bullying you for I... fuck you. Let's go, guys! Jag vet, se sen. I'm gonna do this for you guys. Wait, så alltså min hund klickar mig. Så
som jag vore en hundbebis. imorgon kommer det Apex Legends, så tryck på notifikationerna när ni prenumererar så missar ni inget. Och där vill jag inte landa, och där vill jag inte heller landa. Vad fan vill jag landa? Vet du vad jag landar här? 4 HP, let's go. Let's go! 3 kills hela vägen. Bättre än förra gamet och vi leder. Det är bra, det är bra. Yeah! Jag blev inte alls. Alltså jag kan inte köra i jävla lugn. Fan! Au! Ja, nu kommer jag dö för det, människor. Ja, tack att du bara var där, alltså snälla gud. Au, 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 au. Alltså jag orkar inte dö, nu är jag så jävla nära skärmen. Nu måste jag sätta mig här. Jag har varit fan här. Au! Alltså du stör mina ögon. Och du stör... Om hon biter mig på foten så är det ditt fel. Alltså jag kan inte köra av dig. Au! Au! Alltså jag blir plågad här. Kan man anmälka folk för djurplågeri emot? Alltså Amanda, jag kommer dö! Jag har ingen healing, och jag har folk och en hund som är jättesöt och stor som en helvete. Som håller på att attackera mig som om jag vore en banan som hade gorillor på mig. Alicia! Ja. Vad vill hon? Säg vad hon vill. Ooh, perfect timing. And we can do... need me. Oh my god, du fick 100 kills. Ja, du vet jag fick 100 kills. Luna, lugn. Lugn. Lugn, Luna. Why you bullying me? Alltså varför lägger du mobbar för? Du gillade det här för inte så lång stund sen. Men hon är mobbad nu. Okej, i alla fall. Au! Jag kan inte pissa. Jag killar mig igen och min syster. Men, au! Au! Au, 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 min röv! Okej, i alla fall. Tack, fuck you, sticker ifrån. Okej, i alla fall. Tack för att ni kollade på den här videon och hoppas ni gillar den. Och i så fall ska ni jättegärna likea den. Tryck på prenumerera om ni gillar det jag gör. Ja, och sen så kan ni trycka på notifikationsknappen, den där ringklockan där så. Inte med snor video, så jag antar att... Och jag antar att ni inte vill... Jo, hej. Jag antar att ni inte vill missa några videos heller. För att, ja, det hjälper mig väldigt mycket. Jag får cash. Nej, ska jag bara få ingen cash. Men det är ganska roligt för mig. Ja. Så att, gör gärna det. En 300. Ja. Och du kan inte hjälpa mig att gå upp i några tajer. Men vad? Jag kör med mina kompisar. Men jag kan hjälpa dig nästa säsong. Men i alla fall, tack för att ni kollade på denna videon. Jag hoppas ni gillar den. Och kommentera och dela jättegärna också. Det skulle... Hej, det är det. Ja, i alla fall. Jag ska se vad det är. Men, ja. Like i alla fall. Och ja. Som sagt, ha det gött. Eller ja, hej då. Vi ses när vi ses.